Det är något som inte stämmer när barnen får flytta från sina vänner. Att få längre resväg och längre dagar, och det hjälper inte att de klagar. Ett beslut är ett beslut, och hur länge ska barnen kunna stå ut? Nu har det beslutats att trean till hösten ska vara tillbaka, och det ska vi noga bevaka. Landsbygdsskolor måste finnas, så att alla kan välja och minnas. Att här är min hembygd och inte en avfolkningsbygd. Öppna upp hela Munsöskolas klasser F-6 och sluta med tokeriet. Det kan bli möjligt om ni röstar på Ö-partiet. Kom och var.